Ska vi filma så där coolt nu? Ja, ni kanske alla undrar över, eller jag undrar i alla fall över, hur det går till när Bob Hund gör sina fantastiska låtar. Vi var med i morse när bandet gjorde en låt till sin nya video. En klocka, ett äpple, en ko och en kyckling, en lastbil och en katt, en trehjuling och en smutsig tallrik, ett askfat, en cigarett. Per Sinding Larsen.